Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Hemmetal Hiking. Idag tänkte jag att vi skulle titta på Moras minsting, Mora Eldris. Till skillnad mot många andra svenska knivtillverkare så håller ju inte Mora på med fällknivar alls. Och vad jag har förstått är Mora Eldris deras svar så att säga på fällknivsgrejen, att istället för att ha en fällkniv kan man ha en riktigt liten fastbladskniv. Den går ju ner i fickan, men jag vet inte om det är riktigt utbytbart åt något av hållen faktiskt. Har man den inte i fickan så är det väl mest tänkt att ha som en så kallad neckknife. Det vill säga runt nacken så att man har en kniv lättillgänglig i campen till exempel. Eldrisen finns i två versioner. Dels den här som kom först som har en slipad rygg så den går att använda på tändstål. Finns även en nyare som jag tror heter Light, Eldris Light. Där det inte är någon slipad rygg och således inte går att använda på tändstål om man inte fixar det själv. Om man inte vill riskera att göra bort sig och köpa fel, vad man nu än vill ha, så är de här äldre med slipad rygg är lite mer traditionella skogsaktiga färger som orange, mörkgrön och svart, kanske några andra. Medan de nya light-knivarna är lite mer moderna färger som i någon lite grådaskig, blå och lite sådana lite mer cityaktiga färger kanske man kan kalla det. För att inte råka säga något dumt. Sen vad man föredrar, det är upp till var och en. En bra minnesregel när man är ute i skogen, speciellt på vintern, är att gena aldrig. Det kommer alltid ta längre tid. Du kommer alltid bli svettig. Är det vinter kommer du bli blöt för du pulsar genom massa snö. Och du kommer alltid på slutet fram till en bäck där du alltid måste leta dig runt eller försöka ta över utan att trilla i. Det tar alltid mycket längre tid. Följ stigarna, gena inte. Följ stigarna. För sin storlek får man säga att Mora Eldris är en ganska robust kniv i alla fall. Ska se om jag kanske har en bild på det här också, men den har en ganska rejäl tånge. Den går ungefär hit. Som sagt är ganska kraftig för en så liten kniv tycker jag. Det man ska veta samtidigt, det är att det är en väldigt liten kniv och jag har inte jättestora händer, men den blir lite fipplig att hålla på med och jag har tappat den och till exempel skadat spetsen lite och igen, just för att den är lite svårhanterlig eftersom den är så liten. Samtidigt så är väl i dess litenhet, dess styrka är också naturligtvis. Om man vill ha något som inte tar så mycket plats. Slidan. Köper man i grundkonfigureringen får man inte med någon sån här som man stänger. Man får bara så att man får nog bara med slidan och kniven, så får man fixa upphängningen själv. Sen kan man köpa ett kit med stängningen, paracord fånglida och ett litet eldstål som jag inte använt. Mora ska ha bra eldstål, men det här är ju lite pluttigt tycker jag. Har man den under jackan skulle jag absolut föredra köpa till stängningen. Annars så sitter den som berget i alla fall, men jag skulle inte vilja ha den
liksom gnuggande innanför jackan. Det finns ju en viss risk att den ramlar ner och gör illa en. Får man in flytet så funkar den här ganska bra. Sådär finliret. Med betydligt finare curls än det där. Men jag ska väl samtidigt erkänna att jag tycker att den är lite svårarbetad och inte någon jättefavorit. Och gällande träarbete, förutom att tälja naturligtvis, men det är inte jag någon höjdare på, så går de kanske inte ha till så mycket. Men jag kan väl gissa att är man duktig och tycker det är kul att tälja så är det väl en smidig kniv att ha med sig i alla fall. Om andan faller på. Som sagt, inga jättefina curls, men det går faktiskt att få till det. Men vill se inte riktigt idag. Slipad rygg, så skrapning funkar. Lite svårhanterad även här tycker jag. Men det blir skrap i alla fall. Gällande konceptet neckknife, jag är väl inte helt såld på det. Visst, det är väl praktiskt att ha något hängande där, men jag har nog hellre något i bältet så jag kommer åt nästan lika lätt. Och har jag jacka på mig så kan jag ha ett bälte utanför där jag hänger kniven. Har säkert sina fördelar med neckknife också, men jag är inte såld på det. Och jag känner att jag inte riktigt såld på Mora Eldris överhuvudtaget. Tyvärr. Kul idé, men nej. Men som sagt, bättre curls än så här kan man få till, men jag vill inte idag. Ja, är det så att man tar med sig den här ut i skogen och planerar att göra på eld, inte bara med sig spänntved, då är det ju naturligtvis, då får man ju ha med sig en yxa eller en större kniv. Och det funkar ju bra. Själv har jag väl kanske lite svårt att inse varför jag skulle ha med mig den här och en större kniv. Det finns väl användning till det. Mig spelar det så jättestor roll att använda samma kniv till både trä och mat och så. Men det finns säkert folk som har åsikter om det också. Men vill man ha med sig en yxa, kanske lite större än den här. Själv är jag inte jätteförtjust, jag använder yxa. Så det faller bort lite där i alla fall. Men visst, det är ett bra komplement till en yxa. Det är inte på något sätt knivens konstruktion som gör att man inte kan batonga med den är för liten naturligtvis. Som sagt, lite spänntved kan man väl klyva med den om man känner att det är nödvändigt. Men det finns ju en uppenbar begränsning i bladlängden och det blir inte så jättemycket större än så här då. Lite uppåt går det säkert att gå. Lite sviktande material här också. Här är det stenhårt visar jag. Säkert ingen dröm för spetsen där, men den är redan lite färg. Ja, det funkar som sagt att göra lite sånt där också. Fixa lite med mat och sånt funkar det naturligtvis fint till. Om man som sagt är så kinkig när man att använda sina knivar till flera saker. Spännande korvskalning.
Det som händer med det här korta lilla bladet, särskilt när man ska tälja lite ner mot ett underlag, är ju att man är väldigt nära. Man har ju liksom ingen längd att spela på, utan allt är ju närområdet, så man slår i knogar och fingrar och sånt lätt. Kanske låter lite negativt, men ska jag vara helt ärlig så Mora Äldre så är jag faktiskt ingen favorit för mig alls. En Scandi-grind på den här med. Det är samma bladform som på kallspålen Mora 2000, med en initial Scandi-grind här som går över till den här flåslipningen som då fortsätter i samma vinkel som Scandi-grind, fast det blir som en sekundärägg då. Eldstålsmässigt så har det som sagt en slipad rygg. I alla fall om man köper den versionen. Så det funkar alldeles utmärkt. Funkar också bra att skrapa träd till tinder och så med. Nu blev väl min eldstålsdemo sådär eftersom jag var i vägen mest hela tiden. Men vi får se om det här. Och så kan man säga som skaftet också, det är väl att det har det traditionella lite ovala Mora-formen och ett landjärhår. Ganska kraftigt att hålla i så att säga för en så liten kniv, men ja, så är det. Då tackar jag för titeln för den här gången och
som sagt, Mora Eldris. Kanske inte min favorit, men den har säkert sin publik den också. Tack och hej. Jag hoppas vi ses nästa gång igen i skogen.